Flashbacks till för vad är det nu, 2 år sedan när vi fortfarande bodde utanför Örebro. Jag tror det var typ 8 april eller någonting, och jag vaknade, alltså jag hade gått och lagt mig kvällen innan och det var inte helt kallt liksom, och vaknade upp till flera decimeter snö som bara kommit så. Och det är i princip samma nu. Jag vaknade vid 4 i morse och då var det inte en snöflinga på backen, men det är ändå nice. Sjukt mycket snö, man fattar inte, alltså det är bara hela luften. Bara 40 centimeter på 24 timmar, mindre än så till och med. Från 40 centimeter snö till 40 grader varmt typ. Jag undrar varför jag står här med stickad tröja, för att det är riktigt, alltså det är typ årets varmaste dag. Typ 20 grader, men jag hann inte byta om. Jag ville bara ut och kolla lite på rabatten vid uteplatsen. För att här kommer det hända grejer i sommar, men det händer saker redan nu. För i höstas så planterade nämligen jag och mamma lite lökar här. Och de är på väg upp nu. Vi har lite här som sticker upp. Här är det både rabarber och tulpaner eller vad det nu är. Jag kommer inte ihåg vad det var för lökar jag satte. Och här är det helt fullt också. Jag tänker att jag ska ta den här dagen och bara njuta av det fina vädret och gå och rätta till lite kantsten lite, för de har vält och hållit på, de har stöttats upp lite. Jag ska rensa bort lite ogräs och så ska vi ta fram utemöblerna på framsidan åtminstone. Jättebra att rensa i rabatten med vita strumpor och tofflor. Typiskt mig.
Alltså jag har ju alldeles för lite fönster i bra ljusriktning. Så att jag har lite problem med mina sådder nu. Alltså det gick ju hur bra som helst när jag precis hade sått. För då var ju allting så smått. Men nu när jag har planterat om till nya krukor så är det krukor all over the place. Så här har vi the OG-fönster. Det har haft allting fram tills nu. Så vi har fortfarande några småttingar här. Sen har det planterats om i kanske för stora krukor, I don't know, men jag hade inte mindre, så vad gör man? Sen har vi väldigt små fönster här på framsidan, så att här trängs de viktigaste grejerna. Min aster, absolut längst fram, och sen så har vi mina stackars vanliga plantor som får stå tillbaka. Samma här har vi trängs till fönstret. Vad är det här nu igen? Just det är min Sinja. Och sist men inte minst har jag fått offra katternas tillhåll här. Förlåt katterna, men ni får inte sitta i fönstret längre för jag måste använda det här solfönstret till mina tomater och min basilika. Hoppas att ni inte blir allt för ledsna för mig för det. Är det okej? Ni får vara ute istället. Ja, ni är ute ganska mycket nu så det går bra ändå. Äventyr igen mamma. Ja. Nu ska vi och hämta ett skåp som jag har hittat via en som jag följer på Insta. Som ska förhoppningsvis rymma så här papper och grejer till mina utskrifter och sånt. Men det är alltid så nervöst när jag ska hämta hem en möbel. För jag vet aldrig om det kommer passa det jag tänkt. Nej, men det får man se. Det får man chansa. Ja, för man kan ju alltid sälja det. Ja, om men det skulle vara något. Det löser sig alltid. Så vi chansar genom att åka nu 2,5 timme tur och tur Alingsås. Det gör vi nog. Tillsammans klarar vi allt. Det blir en kul utflykt. Avgångskommittén här borta. Kajsis. Kajsa! Hejdå! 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 On the road, I've been away for far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west winds calling out my name. They telling me to head your way, down your road and past your gates. Keep your eyes on the horizon. I was looking to belong when I'd already found my home. Won't be long, I'm there before the setting sun, for you to fall into my home. Så jag hade ju en Alex Hurts här innan. Och jag tyckte att det var jättefint och allting. Alltså egentligen skulle jag inte ha velat ändra någonting. Men det saknade, alltså det är alltid brist på förvaring. Och framförallt så har jag så här jättestora papper till min skrivare som jag har haft, alltså bara legat på så dåliga ställen. Så att jag, när jag hittade det här skåpet och insåg att det var så pass djupt och långt så att man fått plats med alla kartonger till de här papperna liksom allting, då var jag tvungen att slå till. Så här blev det. Hur fint? Den är också extra djup, vilket är väldigt bra när jag ska fälla upp min skrivare så här. Det var också ett problem med min Alex Hurts att själva skrivaren i sig fick inte plats. Nu var ju den på hjul så att jag kunde dra ut den från väggen så att jag kunde fälla upp den här, men ändå. Och den har massa förvaring här inne som jag egentligen bara har öst in nu. När jag hade bara så mycket typ påsar och lådor som stod i grannrummet här. För jag har tagit hem alla fotalbum som mamma har gjort. Jag har tagit hem alla gamla så här, som inte hunnit sätta in i fotalbumen. Alltså bara lösa bilder från 2000 till 2005. Som jag har liksom, allt var bara kaos. Så att jag har sorterat det.
Så här till exempel har jag 2002, tror jag. Nej, 2003 i en låda. Jag har 2004 i en låda. Jag har 2005 i en låda och så har jag 2002 här. De andra är redan sorterade. Så här har jag 2001 som jag har delvis sorterat i ordning för alla månader. Sen har jag skannat in det, jag har gjort en digital fotobok av det. Och sist men inte minst så har jag lagt in alla bilder i datumordning i plastfickor i den här pärmen. Voilà! Så att nu när man är ute och letar efter bilder som man vill använda till någonting, då finns det en sån här. Alla de här små lådorna ska bli såna här pärmar. Men vi kan ju säga så här att det tar ju sin lilla tid. Jag tror det tog en dag att sortera. Det tog en dag att scanna in och lägga in i det här digitala fotalbumet. Det tog en halv dag att stoppa in i den här. Så att det här är ju ett projekt som kommer få växa fram. Så att under tiden behöver jag ha någon förvaring och ha det. Och jag tänker bara shit vad mycket plats jag kommer ha när allt det här är klart. Som jag kan använda till någonting annat. Har en tom låda här. Massa bös bara. Här. En extra pärm. Lite tidningsartiklar som mamma har sparat. Det här är kul. Mina bilder från, vad kan det här vara? 2013 kanske? När jag var med i Scandinavia Fotos katalog. Så såg det ut då. Där. Här nere har jag gjort en illustration för Veckorevyn. Det här var 2008. Så jag gjorde en illustration till ett rebus i Veckorevyn. Sen hade de en artikel om mig på Postens intranät. Kolla, där har vi mig. När jag jobbade på Posten 2009. Här är Postens succébloggare. Nej men man tackar. Allt fler vill läsa om henne. Den bloggande brevbäraren från Jönköping. 20-åriga Elin Keros blogg har blivit en av Sveriges mest lästa. Vurpor om snöslask, träningsverk, möten med människor och läskiga hundar. Elin Keros skriver om sin vardag som brevbärare. Något som har lockat många läsare. Och det var säkert brevbärarjobbet som lockade. Enligt bloggportalen ligger hon på plats 31 bland de mest lästa bloggarna i Sverige. Hör ni på det eller? Det är nog någonting som det är många som inte vet om mig. Att jag har haft en av Sveriges absolut största bloggar. Jag var Sveriges absolut största fotobloggare. Här har vi en till artikel om mig i en, jag tror det är också en Posten-tidning. Här står det: brev på dagen, blogg på kvällen. Jag blir verkligen smickrad av alla som berömmer mina bilder och illustrationer. Speciellt de som ser mig som sin idol. Se Elin. Oh my god. I Jönköping har Elin blivit lite av en kändis genom bloggen. Varje gång jag går ut så är det någon som har sett mig. Och hon verkar inte tröttna. När jag är ledig så kan jag sitta halva nätterna och fixa med bilderna. Det är roligt för mig fast inte lika kul för min pojkvän. Undrar varför det tog slut. Delade inte riktigt det där intresset för det spexiga och offentliga. Han hade liksom blivit tillsammans med mig när jag var lite mer girl next door. Alltså typ jeans och t-shirt style. Och sen så innan loppet av 1-2 år från det att vi blev tillsammans så hade jag förvandlats till en rockertjej med ihåliga strumpbyxor som drev en blogg. Som fotade allting jag gjorde. Som gillade att få uppmärksamhet. Gillade att utmana min klädstil generellt. Jag vet att jag hade någon poncho någon gång som han tyckte såg ut som att jag gick omkring med en trasmatta. Ja. Jag minns också att han tyckte att det var jättepinsamt en gång för att jag fotade ju verkligen allting och så skulle jag ta en bild på en cool lampa som hängde i en biosalong när vi var på bio och så råkade jag blixt på så det blixtrade till och det var ju så pinsamt. Så pinsamt! Inte dammig. Jag har ju vunnit pris på Blog Awards också. Årets foto- och designblogg 2009. Se på den va? Sen har jag också vunnit stora influencerpriset 2017. Så den är så fin den här. Jag borde ju kanske ha de här framme. Det kanske står lite så här. Man måste ju vara lite stolt över vad man har gjort back in the days. Sen ska ni få hänga med ut och plocka nässlor. För mina såddar de behöver näring. Så vi ska göra nässelvatten.
If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you. I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know what to do. Most of the times I think I'll make it through, but all that it takes is one image of you and it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows. It hurts just a little when I'm with my friends and we drink till we're done. So I can't remember how it would feel to wake up in that bed right beside you. All of the memories I tried to erase just comes back when I'm sober. I see that face and it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows because it shivers. It's cold and it's dark without you in my arms. Yeah, it shivers, it all.